Vad drev kvartalets starka resultattillväxt? Det var en kombination av dels leveranser på program som vi vann under 2015 till både UK och till Australien, men även order som vi har fått under tidigare perioder i år. Så en stark utveckling under det tredje kvartalet som också bidrar till ett starkt första 9 månader. Faktiskt var tredje kvartalet det bästa någonsin i bolagets historia. Kan du berätta om er bruttomarginalutveckling och rörelsekostnadsbasen? Bruttomarginalen beror ju dels på valuta, men det beror också på produktmix och ibland om vi säljer direkt eller via återförsäljare. Och bruttomarginalen har nu, tror jag, 6 kvartal i rad legat på över 50% och vi tror att vi kan fortsätta befinna oss på den nivån. Vi har ju också, i och med att vi växer, en stigande volym på inköpssidan eller på tillverkningssidan, så vi har möjligheter att få bättre priser på både komponenter och färdiga produkter. Så vi anser att den bruttomarginalnivån är en vi kan hålla på lite längre sikt. Rörelsekostnaderna är främst i form av nya anställda och vi har under året ökat antalet anställda ganska väsentligt från strax över 30 till nu över 50 och det är primärt inom forskning och utveckling att vi anställer fler folk. Men också på sälj- och marknadssidan kan man säga i enlighet med vår strategi om att vi vill öka vår marknadsandel på befintliga marknader. Vi vill också börja satsa lite mer på andra geografiska marknader, Mellanöstern, delar av Sydamerika och delar av Asien. Och som sagt så anställer vi kraftigt inom forskning och utveckling för att kunna vidareutveckla våra nuvarande produkter men också att ta fram andra produkter som vi tror på ett par års sikt kan bidra väsentligt till bolagets fortsatta tillväxt. Hur ser er orderingång och orderbok ut? Orderingången för årets tredje kvartal, vid utgången av kvartalet låg vi på cirka 163 miljoner, vilket var samma belopp som vi hade förra året. Och vad vi alltid påpekar är att orderingång fluktuerar kraftigt mellan kvartalen. Vi har vissa kvartal med väldigt stora order och andra kvartal med lite mindre order, så att det är en del av så som branschen ser ut. Så att det kommer även att vara så i fortsättningen. Både orderingång och fakturering kan variera mellan kvartalen. Kan du berätta om USA-satsningen? Vi har en stor marknad i USA och vi tror att den marknaden kan fortsätta vara väldigt viktig för oss många år framöver. Vi upplever också att våra produkter är mer och mer komplicerade och att kunderna tänker mer och mer långsiktigt. Så därför så tycker vi att i tillägg till våra partners i USA, våra återförsäljare, så vill vi ha en egen organisation som på ett mer tekniskt och långsiktigt sätt kan prata med de stora kunderna, förstå deras problemställningar, förstå deras planer och så att vi ganska tidigt kan vara inne i processen och förbereda för det som kommer lite längre fram. Så det här är en viktig komplettering till den försäljningsstruktur som vi redan har i USA.